Ja, tjenare, det är Bosse här. Tapeten har inte kommit. Ja, men sovrumsdörren är i alla fall igen nu då. Ja, ja, det var ju det du beställde, så. Elskåpet, vet du vad det är någonstans? Med Sveriges bästa tidtabell är du hemma innan du hinner säga rotavdrag. Boka på sas.se.